Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi testa inget mindre än Barbie-kollektionen ifrån Colourpop. Och för er som inte vet det så är Colourpop ett amerikanskt väldigt billigt märke. Och innan jag får 1000 frågor, ja, man får betala tull när man beställer från Colourpop. För de är baserade i USA, jag tror Kalifornien, om jag ska vara den som är den. Idag ska vi prata om Barbie-kollektionen. Och jag frågade er på Instagram om ni ville se bara en liten tutorial typ på Instagram eller på YouTube. Och ni var flera tusen som bara YouTube please, så låt oss. Jag har köpt hela kollektionen. Det här är en spegel, vi kan öppna den här direkt. Det här är, jag har inte öppnat någonting, jag har ingen aning om hur det ser ut mer än jag såg det ju givetvis när jag beställde. Kolla, den är mindre än vad jag trodde den skulle vara. It's really small, but it's really cute. Den här är ju inte jätteskön att hålla i dock. Hela grejen är ju med en spegel att det ska vara liksom gött och titta i, men den här var väl söt, önskar att den hade varit lite större. Den där kommer nog antagligen min systerdotter att really like. Alltså, för en gångs skull, när märken gör collabs med såna här, ni vet, Bratz, Barbie, whatevs, så brukar jag inte vara så himla inspirerad, men det är verkligen den här kollektionen, den är verkligen så himla fin. Om ni undrar varför jag är lite snurvlig, pollen. Sedan har vi ögonskuggspaletten som jag ska börja med att testa. I am very excited about this. Jag har inte testat en helt ny Colourpop-kollektion på, en hot minute alltså. Nu vet inte jag riktigt hur ljust det är. Jag har köpt nya lampor, om det är jätteljust, jag hoppas att ni ser det ändå. Men om det är jätteljust så ber jag om ursäkt och så löser vi det till nästa video. Men my god, jättefin liten palett, den ska jag använda. Jag har ett par fransar, jag har en highlighter, den kan vi öppna när vi kommer dit. Och tre stycken lipduos eller lipkit, och de har jag, de kommer inte ens ihåg hur de såg ut, ärligt talat. Men vi ska börja med den här lilla ögonskuggspaletten, och jag är väldigt, väldigt taggad. Jag använder min ögonskuggsbas som jag alltid använder, det här är från märket P. Louise. Och jag har ungefär 02, jag applicerar den på mina lock och sen leker vi med ögonskuggan. Vad ska vi då göra med lilla Malibu Barbie-paletten idag? Alltså för det första så måste jag säga att det här är verkligen Barbie. Jag hade gärna sett några fler rosa, men det är rosa, det är lite blått, ganska klassiskt. Det är en väldigt fin palett. Och jag älskar som sagt förpackningen, jag tycker att den är sjukt, sjukt fin. Så ja, vi ska se vad vi ska hitta på med den här lalabusen. Jag tror att jag börjar med Best Coast, som är den här rosa matta historien. Där är Morphe M433 och sen bländar jag in den i mitt crease helt enkelt. Och jag använder väl den här lilla Barbie-penseln. Så jag ser till att det inte har lagt sig, vad heter det? Ögonskuggsbasen inte har lagt sig. Och så tar jag Best Coast då i hela globskuggan. Okej, den är inte jättepigmenterad. Colourpops matta brukar ändå vara bra krut i. Oh, men här kommer det, sörni. Behövde vi inte oroa oss över länge. Jag klappar och drar lite som en kombo-grej. Eftersom jag har en kladdig bas. Alltså, jag har inte satt ögonskuggsbasen. Det kan man också göra. Då klappar jag liksom lite först. Och sen drar jag. Åh, gud vilken fin rosa alltså. My god. Okej, alltså jag kan inte använda den här lilla spegeln. Jag blir så här. Jag kan inte göra till skit. Jag går tillbaka till min vanliga. Superfin, superpigmenterad. Inte den minsta fläckig eller någonting. I love it. Jag vänder på penseln, där det inte är lika mycket produkt. Oj, gud, droppar hela penseln. Där det inte är lika mycket produkt. Och sveper också kanterna. Jag funderar på om vi ska göra lite mer out there idag. Och lite rosa och turkost kanske. I would really like to try the turkosa. Och rosa och turkos är jättefint ihop. Jag har ganska mycket erfarenhet av Colourpop skuggor sedan tidigare. Jag har en hel del paletter, men jag har inte riktigt tänkt med på alla sista årets lanseringar, eller kanske sista två årens. Innan dess har jag testat extremt mycket. De här är mycket, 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 mycket torrare än vad jag minns Colourpops matta skuggor som. Men det sagt, det är inte någonting negativt, för att det negativa med torra skuggor, det är att det kan bli fläckigt lätt och svårt att blända. Det är verkligen inte den här, men den är, jag får gå in med mycket, mycket mer färg i flera omgångar för att bygga upp den, men den kommer ju dit till slut och det blir ju verkligen superrosa. Alltså jag skulle vilja använda den här turkosa någonstans, alltså jag måste bara känna på den. My god. Oh. Men jag vet inte om jag ska ha den på hela locket och typ sota turkosa nedanför.
Eller om jag borde testa den här som heter Follow the Sun över. I don't know. Okej, de två sakerna som jag verkligen velar över, det är, ska jag blanda turkost här över? Eller ska jag blanda in typ, alltså antingen så blandar jag in turkost här över och sen lägger jag lite turkost på locket, eller så bländar jag ut den rosa med typ den här orangea, eller boardwalk som är typ en mer neutral rosa. Och så lägger jag typ den rosa på locket, eller någon av de andra skimmerna som är jättefina. Och så lägger jag turkost under ögat. Eller så skiter jag allt det där. Vet ni vad, jag börjar med, jag gör så här. Jag får se vad det slutar, men jag börjar med den turkosa skuggan på ett finger. Jag är så nöjd med mitt beslut. Åh herregud. Jag kan inte göra med bara fingret, för att jag har ju naglarna som för övrigt matchar. Oh my god. Men shit, pommes var fint. Jag ska ta en platspensel. Jag tar flare nummer 401 och smetar den här över locket. Lite uppmjukat uppåt då, eftersom jag givetvis ska blända in den. Åh! Den skimriga känns definitivt som den typen av Colourpop-skugga som jag är van vid. Det kan bara vara så att den rosa som jag valde just, jag tar en helt ren pensel med den här lite turkosa. Det kan vara så att just den bara var lite torrare och mattare än den Colourpop som jag är van vid. Åh! Nu blev det väldigt blått här helt plötsligt. I love it! Jag kan säga på en gång att jag hade köpt den här paletten igen bara för den här turkosa. Den är vansinnigt fin, så krämig, pigmenterad, så lättarbetad. Och bara sveper på locket så himla fint verkligen. Skulle köpa igen bara för den turkosa. 100%. It's not even a question. Jag vet inte riktigt när Barbie Malibu släpptes, men jag tycker att jag får lite så här 80-tals vibbar utav, de har liksom inte köpt, vad ska man säga, de har inte köpt rättigheterna till hela Barbie som de får använda fritt, utan de har liksom köpt Barbie Malibu kollektionen liksom att använda, och det här ger mig mad 80s vibes. Ja, I love it. Jag vet att det känns extremely extra, but I really do love it. It's really cute. Jättefin. Jag funderar på om jag ska ta Call Girl som är här, den är champagniga bara. Ja, bra beslut. Och lägga bara lite grann i mitten. Och då menar jag verkligen bara lite, för att det ska bli som en spotlight-effekt. Det är lite också för att jag har eksem just nu på mina lock ganska ordentligt. Och de mår bra av att ha lite olika färger och texturer på locket, för då syns de inte lika mycket. Jag vet att det ser lite rörigt ut nu, don't you guys worry, det kommer bli jättefint. Jag kommer stota den rosa under ögat sen, but I will do that när basen är färdig. Dude, nu har jag pratat alldeles för mycket med Samira och dem i CH, nu pratar jag alldeles för mycket engelska. It's fine, säger jag på engelska. Jättefin palett hittills, väldigt lite nedfall trots att jag har pillat ganska mycket och ganska oförsiktigt. Vi ska prata bara om fransarna, de ska jag sätta på. Det här är, jag tror inte Colourpop vanligtvis har fransar, bara i kollektionen. Det här är Barbie X Colourpop Doll Lashes. One pair of faux lashes. Och den är jättefina. Det står inget mer än att det är, oj. Det står ingenting mer än att det är till Barbie-kollektionen. Så super fina. Så jag sätter på dem och sen fortsätter vi med resten av kollektionen. Schnicksen igen, jag passade på att göra min foundation, concealer och puder. Alla tre är ifrån Pure, de är magiska. Sedan tog jag lite Hoola bronzer och rouge ifrån Benefit. Så är det. Och nu ska vi fortsätta. Ögonskuggspaletten är jättefin, det måste jag verkligen säga. Som sagt, den turkosa skuggan är magisk. Magisk, magisk, magisk. Nu ska vi testa den här, det här är deras Barbie Colourpop Super Chalk Highlighter. Jag hade för mig att det fanns fler såna här, men jag köpte ju hela kollektionen som i ett litet bundle. Så jag antar inte det. Är den sönder? Nej, det är okej. Den har nog bara kletat av sig lite på skyddsplasten. Nothing to worry about, den ser ut att ha spruckit lite grann här, men jag tror att jag kan kanske, ja, Super Shock Shadowerna är ju liksom lite krämhybrider liksom. Den ser sjukt fin ut. Det är inte riktigt en kräm, det är inte riktigt en ett puder, utan det är en super tjock formula. Super tjock!
Låt oss se, jag har en liten highlighterpensel. Det är hår, ja. Kan jag få plocka bort den här skyddet på spegeln kanske? Nej, det går ju jävlar inte. Alltså det här är min jävla petpill med de jävla... Oj, naglarna, det går inte att göra någonting sånt här pilligt. Det är tur att man alltid har en pincett i närheten här med. Men låt oss i alla fall, den här var superfin. Det är länge sedan jag köpte en ny Super Shock Shadow alltså. För det är inte en favoritformel även om de är väldigt fina. Ni ser att de plockar upp liksom som en kräm. Oj vad fin, jag gjorde det här på min hand lite nu. Oj oj oj, ja vi ska se. Låt oss, kolla. Och kolla färgen. Håller smålig. Färgen är perfect for me. Kanske en halv nyans för mörk för mig. But it's fine. Oh, look at that glow. Min pensel matchar ögonen. Okej, okay. I love it. På mig, perfekt färg. Perfekt, perfekt, perfekt. Lite här inne, älskar jag. Så när jag ler så blir det som två små ding. Det blir som en sån ljudeffekt. Ding. I really like it. Jag tar svampen sen. Rumpan på svampen. Och blandar in. Och om ni undrar vad det är för svamp jag använder så använder jag Makeup Forever's nya svamp. Sjukt trevlig. I really like it. Alltså jag älskar highlighten. Holy smoly. Mi amor. Jättefin. Lite bulkig förpackning för min del. Den här kommer ju driva mig till vansinne. Men jävlar vad fin. Fruktansvärt fin. Sen har vi då de här tre lipkitsen. Och jag vet inte hur de här ser ut ens. Vi kanske ska... Jag har dem i alla fall i tre färger eller? Heter de någonting? Det är i alla fall ett cream luxe lipstick och en lippy pencil i varje. De ser alltså ut så här. Oh my god, vad gulliga. Det här är Golden Beach. Jag lägger ut alla tror jag så jag vet vilken jag ska ha sist. Jag ska givetvis testa alla. Det var Golden Beach, det här är Dream House. Oh my god, den här kommer jag älska. Som är lite kallare rosa. Och sedan är det, låt oss, Malibu Sunset. Oh my. Jag tror inte att jag ska ha en sån här klar färg idag. Så jag börjar alltså med Malibu Sunset och jag börjar med läpppennan givetvis. Jag kan säga rakt upp och ner att jag föredrar en vaxigare läpppenna. Det här är lika krämigt som ett läppstift och då gör inte läpppenna någon funktion tycker jag. Jag älskar dock förpackningen på de här, helt galet fina. Vi ska se om den här matchar fint. Det gör den. Okej, absolut inte världens bästa applikation för att mina läppar är väldigt eksemiga just nu. Tycker jättemycket om färgen, älskar krämigheten utav läppstiften. Läpphändernas funktion kommer att minska när de inte är så vaxiga. De är väldigt krämiga precis som ett läppstift. Och det är ju inte ett jättebra betyg eftersom de kommer då inte göra att läppstiftet håller bättre. Men superfin hallonfärg typ. Låt oss testa nästa. Åh herregud, det här är inte min färg. Oh, det här var alltså färgen Golden Beach. Beach. Jag vet inte riktigt vilket uttal de vill ha. I don't like this. Läpppennan är ljusare än läppstiftet också och ganska mycket kallare. I don't like it at all. Like, aldrig en chans att jag kommer använda det. Nu hoppas vi på den sista färgen då som heter Dream House. Åh, vilken tur att jag valde Dream House sist för den här trivs jag jättebra i, känns jättefin. I really really like it. Den här är väldigt typ lite dusty pink, väldigt, väldigt rosa men lite mer smutsig rosa så att den blir inte jätteskrikig och den är superfin. Så den här tyckte jag om. Negativa med läppduvorna är tycker jag som sagt med läpphänderna, bara för att jag ska förklara mer specifikt då. En läpphänna som är mer vaxad, alltså torrare konsistensen som har mer vax i sig kommer göra att det blir mer av en barriär på läpparna. En så här krämig läpphänna, då blir det för mig bara som att jag har två läppstift på mig, då kan jag hellre skita i det. Alla kanske inte ser det så, men om jag ska använda läpppenna så vill jag att den ska göra att allting håller liksom saker på fast. Eller liksom på plats. Och det tycker jag inte att de här skulle göra. Läppstiften dock. Mm. Så krämiga. Supersöta. I really like them. Så ja, superfin verkligen måste jag säga. Och
Och det här är hela kollektionen ifrån Colourpop i samarbete med Barbie Malibu. Och ögonskuggspaletten, jättefin, highlighten magisk, alltså absolutely, jag har lite smuts där tror jag. Absolutely fantastisk. Läppstiften tycker jag om, spegeln är för liten, den här kommer nog att min systerdotter att få, den passar hennes hand lite bättre. Och det kanske är så det tänkte, jag bara hade önskat att den var lite i standardstorlek med en sån typ av spegel som jag brukar ha. Då hade jag kunnat använda den här för alltid, för den är supergullig liksom. Så, jättekul kollektion, jag hoppas att ni gillade det här. Om ni gillar Colourpop och vill se mer så jag gör jättegärna det, jag tycker Colourpop är roligt. De släpper bara så himla mycket, men lova att höra av er bara, skriv i kommentaren om ni gillar Colourpop så lovar jag att vi kör lite mer. Tack för att ni tittar på dagens video, det betyder supermycket för mig. Och så har vi en jättetrevlig dag, båda två, tills vi syns igen nästa gång. Glöm inte bort att prenumerera, hejdå!